Så, nu är vi här och nu har familjen kommit hem. Familjen har varit borta på Gotland en snabbis. Buttat av Persen. Han vet att Emil går inte där borta. Lugn, gubben. Den här gubben kan inte röra sig om inte hela familjen är med. Vilken dag är vi uppe i nu då? Det är dag 21 idag. 21 dagar backintervaller då. Nej, nu kör vi. Bara färja. Då trycker vi på här. Någonting står inte rätt till idag. Pulsen är upptäckt. Ta långa vägen med. Se om jag får ner puls. Det är din tur, älskling. Jättefin. Har du en fin backe? Ja. Är det? Vad gör du? Jag kommer här. Kom. Här. Nu sticker Emil här. Ser bra ut. Ser bra ut. Efter det här krönet nu, man försvinner ner det. Nu blir det mycket, mycket mer lutning. Så backen blir alltså jobbigare och jobbigare. Lutningsmässigt också. Utöver distans. Där kommer syran. Nu är hon uppe. Snyggt. Vad säger du om morsan? Vad fin. Vilken fin. Slänger den va? Som en body slam. Nej, ingen mun. Nej. Nej, jag ser på dig att du vill busa nu. Nej. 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 Det här är det roligaste jag vet. Nej. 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 Inte där komma. Nej. Nej, säger jag. Nej. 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 App, app. App, app. Inte där komma. En till. Kom igen, ordning! Nu ska mamma springa. Nu springer hon igen. Vad duktig hon är. Titta där. Vad duktig hon är. Mamma springer två gånger. Jättebra. Jättebra. Jag tidigare så här blev klenare. Snabbt. Nu har Emily sprungit sin första dubbla backintervall här med mig. Vad premiär då? Det var inte det jag skulle prata om. Nej, jag vill bara säga det. Nej, men jag skulle säga var bara att förra veckan så var jag ju sjuk. Mm. Och jag sov jättedåligt med vinter, för han var ju också förkyld och snuvig och allting. Så att vakna jätteofta i natten, gå upp tidigt med honom och var sjuk. Och sen åkte jag till Gotland med mamma och familjen utan dig. Mm. Och då blev det ännu mindre sömn, för att vi inte sov ännu sämre på Gotland, för att det var bastuvärme i våra sovrum. Och så upp tidigt på morgonen. Hur kunde du ens sova? Nej, alltså jag kunde inte det. Jag fick gå ut och gå på natten i vagn för att svalka ner mig och inte sitta ut och vädra i. Kan du gå om Saga slicka på båda? Saga, sluta. Avion, sluta. Med det sagt så är jag bara, i alla fall bara säga att jag är imponerad över att jag fortfarande är vid liv, tänkte jag säga. Att jag fortfarande liksom fungerar. Jag är jätteimponerad. Emily sprang nästan hela vägen. Kör hon igen nu? Saga, sluta, säger Matte. Budda har ett operationsärr på sin tass. Och Mrs. tror jag att slickning är lösningen på alla problem i hela världen. Men då kan det bli infekterad. Jag är skitimponerad av Emily. Hon sprang nästan hela vägen upp första gången i bra tempo. Och sen sprang hon längre än hälften på andra gången. Och det är faktiskt längre än vad jag springer andra gången. Det är coolt. Bra jobbat, babe.
Thank you. Visst är det bra träning? Ja, jag älskar backen. Jag älskar backen väldigt för vad de gör med kroppen. Ja, eller hur? Min hatkärlek till själva träningsformen. Så alla som tittar på det här nu då, jag varenda gång jag filmar det så försöker jag förklara liksom hur jävla effektivt det här är och hur bra det är för psyket och allt sånt där. Instämmer du på att det här är någonting som, om man bara tillför det här, så gör det stor skillnad, eller? Ja, alltså för att på grund av att det är sån hatkärlek är ju verkligen den bästa benämningen för den här typen av träning. För att kärleken kommer ju från att utsätta dig för någonting som är så brutalt och intensivt jobbigt. Och därför går det faktiskt att känna, i alla fall för min del, kärlek under tiden jag gör det. För att jag älskar varje extra steg jag tar. Ja, men varje steg, för det är som att man har kontroll. För varje steg är också jobbigt. Så varje steg man tar blir att man vinner den här fighten hela tiden. Precis. Och så hade vi två stycken typ maratonlöpare. De såg lite grövre ut. Lite grövre, men de körde... Det kan vara något triathlon kanske. Ja, det skulle kunna vara. För de kom väl springandes redan i början när vi gick ner med hundarna. De höll liksom ett väldigt så här, de spurtade ju inte upp. Nej. Men små steg. Men hela tiden löpning. Ja. De gick liksom inte någon. Och så lunkade de ner. Och så vände direkt. Tog de en kortare väg ner, för de sprang backen ner. Men den är ju jobbigare för den är brantare. Du kan springa på sidan av backen så blir det lite längre med lite mindre lutning. Men då tar hela processen lite längre tid. Ja, då hinner man egentligen. Men de sig. Bara körde liksom. Sjukt imponerande alltså. Och de bara tuggar på. Förebild. Ja, det var inte. Vi låter Vinter avsluta det här klippet. Men bra jobbat älskling, jag är stolt över dig. Ja, jag är inte så stolt över mig själv. Men jag verkar inte må så bra. Så vi får se om det blir bättre imorgon. Nej, jag vägrar. Vi kör imorgon igen. Bra jobbat allihopa om ni har kört det hemma. Och nu ska jag svepa den här regeneraten så jag återhämtar mig snabbt. Så hoppningsvis så kan jag ösa på imorgon igen. Hejdå Emily. Hejdå Vinter. Så, det har varit lite dåligt filmat på sistone, men jag kan lova er att sprintarna blir gjorda. Men det har varit kaos när det bara varit jag hemma. Budda skurit sig på tassen och det har inte gått att gå med båda hundarna samtidigt. Det har varit trattar och allt sånt där. Backen har blivit avlöst, det har bara liksom inte funkat att komma omkring en kamera. Så idag så får jag sol och gå med Mrs. Saga. Det är tidigt på morgonen, klockan är strax innan 7. Det känns bra. Vi är de enda här. Och backen är fortfarande liksom solo-utmaningen. Och vi håller just nu på att planera att vi ska släppa de här episoderna mycket oftare. För att hålla liksom en fräschare kontakt eller en jämnare kontakt. Lite kallare på morgonen nu. Vi får hoppas vi kan komma tillbaka till de här bara överkroppsmorgonerna. Men det kanske är en sån precis som jag tar inte. Jag tror det är 13 grader nu. Så jag klagar inte. Jag kommer i princip komma ner nu dit det ska vara. Och så kommer jag bara springa. Det börjar kännas lite i hälsenan. Men med tanke på hur mycket jag har sprungit. Nu är vi inne på dag 22. Så tycker jag att det är helt okej att det känns lite i hälsenan. Det skulle vara ganska arrogant av mig att förvänta mig att jag inte skulle känna av någonting. Av att göra det här varje dag. Men även om det är jättelite tid per dag. Så tror jag många av er kan bevittna att det är ändå ganska jobbigt att göra det. Om man har hittat en riktigt rejäl backe. Så jag ska spänna fast Saga. Och så sen springer vi. Det känns redan som att jag har mjölksyra. Startklocka. 3, 2, kör vi. Trycker på ordentligt. Piska igång benen. Nej fan. Det är någonting som inte står rätt till. Okej. All right. Jag vet inte vad det är. Men min puls bara. Så här ska det inte vara. Jag har nog en liten bugg i kroppen. Jag kan inte blåsa på. Min puls bara. Fjong. Direkt. På mjölksyra i benen. Direkt. Alltså. Långt innan jag brukar få det. Det funkar inte. Jag måste komma ner. Släppa loss. Saga. Så ska jag prata. Nej, jag är sjuk. Då har jag liksom en
pusha min puls så mycket. Jag skulle kunna göra ett riktigt dåligt försök ändå. Men jag känner liksom nu att jag får inte ner den där känslan. Och det är inte bra. Det betyder att någonting inte står rätt till i alla fall. Så jag får ta runt. Jag får försöka kolla efter fler symptom eller vad ska jag säga. Resten av dagen. Sova ordentligt. Jag var väldigt trött igår. Så jag kör ett väldigt lätt styrketräningspass. Sen, eller lugnt tempo i alla fall. Och så äta ordentligt. Kanske lite extra C-vitamin. Ja, fuck it. Det är ingen kul nu. För nu blir grejerna gjorda. Nu blir bara en vända. Så nu är det liksom att klänga fast vid att man håller fast i rutinen. Och jag viker ner mig om kroppen verkligen säger det. Men jag hade ingen aning att det skulle kännas så här idag. Jag skulle inte springa innan om jag kände så som jag känner att det känns sen. Innan jag börjar springa. Så ta inte efter det. Jag är inte 100 på att det ska kännas som det känns. Utan jag har fortfarande explosivitet i benen. Jag har fortfarande liksom inte överdrivet sömnbehov. Nåväl. Regenerate som vanligt. Och så styrketräning om 4 timmar. Okej. Dagens löpning avklarad. Nu genomförde jag båda sprinterna. Och det slog mig en sak så här som jag bara vill ta upp innan jag sticker hem. Det är dags för regenerate och allting, men jag måste få det här sagt. Och det är att jag har ju känt mig väldigt klen liksom, så jag har fått bryta i själva processen eller själva intervallerna. Bara kört en och idag körde jag 2. Och det gick absolut inte så bra som jag liksom, där jag bör prestera. Och det är alltså återigen dags att påminna oss om, och speciellt dig där hemma eftersom du kanske springer in i det här just nu när jag ska speak, att du gör inte det här för att du ska prestera bra. Problemet just nu idag, det är att det CrossFit gör bra var att det fick folk väldigt resultatorienterade och taggade på dem genom att får du resultat, då blir du motiverad att fortsätta. Och jag håller med, det är en skitbra princip och den funkar jävligt bra för CrossFit och allt det de gör. Men jag vill påminna om att det inte är det vi gör här. Du kommer få resultat och du får definitivt resultat av att springa i backar. Eller vad det än nu är du gör varje dag. Men det som är viktigast, det är att bevisa för oss själva att vi kan göra någonting varje dag. Du kommer lära dig att göra det även fast det inte känns helt perfekt. Vilket betyder ännu mer disciplin. Du kommer göra det även fast du kanske springer en minut långsammare. Att kunna utföra ett arbete även fast liksom du quote unquote misslyckas är otroligt starkt av dig. Och speciellt om du är en nybörjare så är det sista man vill känna sig är mer dålig. Men jag vill förbereda dig för att du kanske till och med någon gång kommer springa sämre, speciellt i början nu, än vad du gjorde den allra första gången. Och det är det största testet du kommer få för att bevisa för dig själv att det inte är det handlar om. Okej? Okay? Det är inte det handlar om. Och det kommer inte vara det handlar om. Utan det handlar om att du ska göra det varje dag. Det är det absolut viktigaste. Och det är det du ska hålla fokus på. Och det ska du fortsätta hålla fokus på nu. Glöm inte bort det nu. Glöm för all del inte bort det nu. Fokusera på att genomföra arbetet om och om igen. Det är det som är det coola. Det är det som är bra. Och så ska du tänka så här. Att på grund av att du eventuellt kanske springer långsammare och gör sämre ifrån dig, så är det alltså en ännu större svårighetsgrad mot att fortsätta göra det varje dag. Vilket betyder att det är ännu bättre presterat av dig om du fortsätter göra just en sån här specifik sak varje dag. Skit i det medicinska, biologiska och resultatinriktade på vad som är bäst och vad som kanske skulle vara smartast att göra den dagen. Det är inte därför vi gör det just nu och vi har fortfarande gjort det så extremt kort tid. Jag är precis över 3 veckor idag. Idag var min 23:e dag i rad. Och det är coolt. Det är coolt att ha gjort någonting så här länge i rad. Så nu ska jag åka och dricka Regenerate för att återhämta mig. Och sen sticker jag till gymmet och gör mitt. Snart kommer jag presentera liksom steg nummer 2 i varje dag ceremonin. Till er som precis har börjat, tack för alla jävla fina meddelanden jag får på Instagram. Det är sjukt kul. Tack, vad roligt det är att alla hakar på det här. Vi fortsätter bygga den här gruppen, vi fortsätter jobba varje dag. Så kommer ni förstå, äntligen, det absolut tydligaste och viktigaste svaret som du har fått när det gäller träning.
och vad det egentligen kan innebära för dig. Det är inte svårare än så här faktiskt. Det är väldigt simpelt. Det är jobbigt, men simpelt. Anyway, nu ska jag dra på lite skön musik, lite motiverande musik. Och så sen ska jag dricka min Regenerate och som sagt sticka och träna. Tack som fan och lycka till med din träning också. Okej, nu är jag på väg till... It is all very scientifically accurate. Jag är på väg att köra nu. Och jag pratade med min kille över telefon idag. Jag tänkte bara öppna upp den här dagen med det. Då sa han någonting som jag tyckte var ganska bra. Och det, han sa att han kände sig liksom lite mentalt överviktig. Han hade inte vikten, men han kände ändå sig out of shape. Och den mentala övervikten, om vi kallar det för det då, den mentala fettman, där är disciplinen ännu viktigare. Det är därför disciplinen ger sån effekt på en gång. Det är för att den mentala fettman har man aldrig någonsin egentligen suttit sig ner och funderat över. Utan vi tittar alltid på midjemåttet som minskar och fettlaget som minskar. Och så sen hoppas vi att den viktreduceringen vi kommer uppleva kommer få oss att höja vårt självförtroende och så vidare. Och den mentala fettman är saker som liksom kan ha hur du ser på dig själv. Vad du egentligen tycker om dig själv. Det vill säga, även om du tvingar dig själv att gå iväg och träna 5 gånger. Men fokus är på att du ska göra klart de här programmen och du ska göra det så. Det är ingen som har berättat för dig att nu handlar det om disciplin. Nu handlar det om att kontinuerligt göra någonting varje dag. Det är därför vi gör det. Det handlar inte om att du ska bli helt fenomenal på ditt knäböj eller du ska bli bra, slå PR i marklyft eller något sånt där, utan vad som händer varje dag om du bara fokuserar på att du ska få det gjort, det är att dels så blir det, är det mycket större chans att du lyckas, det vill säga att du gör jobbet. Då börjar du en effektiv och tydlig transformation av dig själv. Hur du ser på dig själv. Och när du ser på dig själv i ett positivt sken, alltså när du ser, när du börjar bli stolt över dig själv, då ligger du mycket på plus. Och när man ligger mycket på plus, då bjussar du mycket mer. Du kan vara mycket mer bjussig. Det vill säga små problem som uppstår, att du missar bussen, att det är lång kö på pressbyrån, du kanske måste komma in en kvart tidigare på jobbet eller stanna en kvart längre. Om du har åstadkommit en massa saker 5 dagar innan eller en vecka innan, 2 veckor innan, så har du varit kontinuerligt grym på det du gör. Ordningsam, disciplinerad, du är en bra person som ligger på pluskonto i karman liksom. Då är det inga problem. Om någon strular upp, om någon kommer sent, om någon kanske har glömt diska, du har ett överseende nog. Du kan liksom, du kan bjussa på de sakerna. Det är inte hela världen. Och det där smittar av sig. Det där inspirerar folk runt omkring dig. Och det där får dig att bli så... Sprang ett rådjur över vägen här. Med allt det sagt, varför jag tog upp det här telefonsamtalet, det var intressant hur vi liksom kom in på det här igen. Och hur jag återigen landar vid att oavsett vem du är, oavsett vem du är, så hör det här hemma. Det här ska in. Du ska åstadkomma någonting varje gång. Jag skulle kunna säga flera saker. Du skulle kunna vara som att bädda sängen, diska rent, whatever. Det är också att åstadkomma någonting. Absolut. Men nu är jag Mikael Holsten. Och nu håller vi på med träning här. Så när vi säger åstadkom någonting, då handlar det om träning. Och det måste vara lite jobbigt. Det kan vara väldigt kort tid, men det ska vara jävligt intensivt. Så vi snackar om 20 burpees, 30 burpees, eller 40 burpees, eller burpees i 3 minuter. Eller 10 minuter löpning runt kvarteret. Eller backintervaller som vi gör nu. Du gör det direkt på morgonen. För att så här är det. Om du går direkt från sängen till pressbyråns kaffemugg. Jag förstår varför. Det är mysigt. För det känns som du fortfarande ligger kvar i sängen då. Jag vill inte längre. Men du tjänar inte på det långsiktigt. Och det är långsiktigt vi vill bli den här personen som kan bjussa på ett leende och en kram och omtänksamhet. Och finnas där för folk att lyssna. Du vet, man känner det här sociala kontot och det här mänskliga kontot. Hur man ligger liksom på plus där. Kliver du upp, tar tag i det och åstadkommer någonting direkt, då kan du börja surfa på det. Och vissa gånger så kommer det räcka hela dagen. Så testa det. Åstadkom någonting direkt på morgonen, så kommer du kunna ta det an resten av dagen på ett helt annat sätt. Jag lovar, alltså jag fucking lovar. Det har med depression och ångest och alla negativa känslor och allt sånt där. Så du, testa det, snälla testa det. Nu är jag vid backen, så nu ska jag springa mina backintervaller idag. Det blir sent idag för jag har haft vinter hela dagen. Så jag är med Saga också, så vi ska gå en liten promenad. Sen springer vi. Wish me luck, så syns vi efter. Okej. Okay. Nu är jag klar.
Jag och Saga sprang tillsammans upp för backen, vilket gör det ganska rejält mycket jobbigare. Av den enkla anledningen att hon bromsar in mig och gör att jag måste stanna om nästan från stillastående. Det är jobbigt för henne att springa i backen också. Men det gick ändå jättebra. Jag avslutade det här utan problem. Min tankegång just nu, det här var dag 24. Det börjar, nu liksom kändes det lätt. Och jag vet varför det kändes lätt. Det kändes lätt för att jag har haft en underbar dag tillsammans med Vinter. Jag har fått jättemycket gjort. Jag hade jättepositiv energi. Så det här var inga problem. Det krävdes ingenting att göra det här. Jag ville inte skippa det här. Mentalt nu, syftesmässigt, så kvittar den här liksom. Den här var för lätt, så den här bidrog ingenting. Bidrog till min hälsa. Bidrog till min fitness. Men inte till det vårt mission är. Så, var dagen en fail? Nej, för A, dagen är inte över än. Jag är nämligen på ett gymmet nu. Jag ska gymma direkt. Men jag har redan åstadkommit saker. Alltså sån här hem... projekt. Vart och köpt fucking gardiner och fixa lite såna saker. Så här saker som jag knuffar framför mig hela tiden har jag tagit ett tag i, samlat ihop alla och gjort idag. Och det är inga stora grejer. And that's the fucking point. Det är inga stora saker, men det är åstadkommit någonting. Så jag är redan på plus. Det lilla gav mig alltså så mycket medvind. Så jag joggade fram till backen nu och bara, ja kom igen Saga. Och pratade med Saga upp för hela backen. Ner för hela backen. Alltså jag peppade min pitbull och springa med mig. Men med det sagt då, jag sprang jävligt bra idag. Det var en av mina bättre tider. Nu ska vi till gymmet. Där ska jag för fjärde gången i rad nu, eller tredje, så ska jag göra den här nya grejen som jag har börjat göra, att som ska läggas till våran dagliga, vår dagliga disciplinära handling. Jag tror att jag måste komma på ett alternativ till den här också. För just det här jag gör nu hör till ett gym. Vissa av er kommer inte ha något problem att springa förbi ett gym kanske på morgonen. Vissa av er kanske åker och tränar på gym på morgonen. Det här går att göra när som helst på dagen. Ändå. Så ni kan göra det på kvällen också. Men jag kommer ändå komma på någonting som ni kan göra typ vid botten av backen eller någonting sånt. Men jag kan inte garantera att det alltid kommer vara så. Vissa saker kommer vara gymorienterade. Och är det så att det prompt är omöjligt för er att komma till ett gym, så är det faktiskt fine. Då får vi kolla på och kanske tipsa varandra om saker man kan göra som ligger på samma typ av utmattningsgräns. Men so far är det en minuts arbete jag har kommit på. Väldigt simpelt. Men det är en hatövning. Det är bland de absolut värsta övningarna jag vet. Och därför valde jag den. Vi hörs.